Flygödlorna upptäcktes ganska tidigt och denna rekonstruktion är från 1840. Engelsmannen Newman trodde att flygödlor hade päls och var en sorts pungdjur. Det är därför de ser ut som fladdermöss. Konstnären Waterhouse Hawkins målade detta 1854. Här är fransmannen Figueres suggestiva version från 1860-talet. Under 1880-talet började rekonstruktionerna likna dagens. Den här gjorde amerikanen och fossiljägaren Mars. Under 1900-talet så har Tjeckien Burians bilder haft ett stort inflytande och det här är hans Therodactylus. Burian skapade bilder från 1930-talet och ända in på 1970-talet. Detta är hans version av Ramphorynchus. Och här är hans Pteranodon. Så här kan man tänka sig att livet tedde sig under juraperioden. Men, men vänta, det är ju däggdjur där nere! I och med att man hittat många fler fossiler och skapat mycket bättre metoder för att analysera materialet så utvecklas rekonstruktionerna. Det här är en modern variant av Pteranodon. Man kan till exempel vara ganska säker på vad de åt för något. Färg är svårare, men varför inte som havsfåglar ser ut idag? Och till sist en nutida version av Ramforyncus.